Hej, jag heter Bassem. Jag går i Augustenborgsskolan 2A. Jag tänkte säga om boken. Det handlar om Moa Jorfel. Författaren är Kristen Albert. Jag tänkte se om vad boken om. Noah skulle baka en kaka till mamma, till hans mamma. Och sen så glömde han kakan i ugnen så det började bränna. Och jag ger den fem stjärnor för att den är jättebra, jättespännande och jätterolig. Hej då!